Mat. Mat. Nu är du klok. Mat när som helst. Mitt i hållet. Anytime, ja visst. Mat är nämligen någonting som ligger mig mycket varmt om hjärtat. Kan ni tänka dig en juligare syn än ett rikligt anrättat fullständigt dignande bord där kocken verkligen kommer till sin rätt? Och är man då som jag bosatt i rikets huvudstad har man ju obegränsat utrymme för små kulinariska strövtåg. Har du mage att stå och påstå att stockholmarna skulle ha den bästa maten? Det finns ju bara en vettig rätt i hela världen. Det är ju surströmming. Riktig schysst surströmming. Nej, men en himlagad leverpastej då? Va? Förlåt? En himlagad leverpastej då? Är det för fel på dig? En himlagad leverpastej då? Vad är en himlagad leverpastej då? Vet du inte det? Ungdomar, inte bråka, inte slåss. Vi gör så här, vi lär Anke lite om mat istället. ...1632, kungens kockar stod på tå med en välmatad vildsvinspastej. 1732 kunde varje människa få nykokt potatis och en het vägg med mjölk och kanel. 1832, Karl Johan regerade då. Stekta fasaner, nykokt potatis och en fransk inspirerad paté. Men 1932 fanns ej mycket gott att få. Två salta sillar, inga fasaner, möjligtvis en gammal skrynklig potatis och ett avkok på revbensspjällsben. Men vårt svenska smörgåsbord fick ändå sin lycka gjord. Fjällhöga Nord! Matjesill och dill. En nubbe. Och köttbullar med sås. Och en himlagad leverpastej. Ja, vårt svenska smörgåsbord, bättre finns ej på vår jord. Små varma rätter, fjällhöga Nord. Matjesill och dill. Två nubbar. Och köttbullar med sås. Och en himlagad leverpastej. Och du svenska smörgåsbord, sällan är din likes fod. Och omeletter, små varma rätter, fjällhöga Nord. Matjesill och dill. Tre nubbar. Och köttbullar med sås. Och en himlagad leverpastej. Detta svenska smörgåsbord av bäst tyngd man blir förgjord. Kalla kotletter och omeletter, små varma rätter, fjällhöga Nord. Matjesill och dill. Fem nubbar. Och köttbullar med sås. Och en himlagad leverpastej. För vårt svenska smörgåsbord finns ej några överord. Inkokta ålar, sallad i skålar, kalla kotletter och omeletter, små varma rätter, fjällhöga Nord. Matjesill och dill. Sju nummer. Och köttbullar med sås. Och en himlagad leverpastej. Du ljuva smörgåsbord, sällan är din likesbord. Detta himmelska ting på vår jord. När vi sista nubben tömt är det inget som vi gör. Jo då! Tänk att det är det visst det. Och nu ska jag ta om vad ni har glömt. Ni har glömt sylta och rödbetor exempelvis. Och småstekta prinskorvar som är så goda. Och en stor härlig skinka, du tänkte bara det. Och saltkött och gurka, ska vi inte snacka om det? Och ego ansjovis och kaviar. Vi vet! Och